Hur har du drömt att det ska vara? Jag kan visa dig. You're just like a drug that I need. Jag vill bara att vi ska kunna ha ett privatliv. When I'm with you I feel high as can be. Vem skriver du med idag? Ville kommer tillbaka idag bara. Bro, det är ju så stor grej. Sen, är det så konstigt att jag vill ha ett någorlunda normalt liv? Wilhelm, en dag kommer du att bli en fantastisk kung. Jag vet ju att det är lite spänt mellan dig och August. Jag älskar monarkin. Du kommer aldrig vara en del av min familj. Om du tror att jag kommer låta dig ta över så kan du glömma det. Du är inte kung än. Vad är det du tycker som är så bra med monarkin? Jag säger bara att jag sett hur du får dig att må. Hela skolans framtid hänger på den här utredningen. Hillerska kan tvingas stänga med omedelbar verkan. Men vi kan inte ha såna här skandaler mer. Så ska du kunna ta över efter mig. Vad händer om jag inte vill det? Det finns en ökad hotbild mot kronprinsen. Allt du gör nu representerar mig och kungahuset. Jag försöker alltid finnas där för honom. Men vad jag än gör så alltså blir det fel. Kärlek borde inte vara så svårt. Hur kommer man över sin bästa vän? Jag saknar inte så jävla mycket att det gör ont. Jag känner inte igen dig. Kan vi inte bara skita i allt som har hänt? Bara för ikväll. Allt okej mellan oss?